Thank you.
framme vid examen. Och här kommer han där nere med 100 meter kvar till Bergsprinspasseringen. Efter 2 timmar, 2 minuter med startnummer 1, 3, 1 hälsar vi norrmannen Roger Fink. Välkommen till Evertsberg. Och han tar här med sitt 4:e spurtpris här idag. Han har vunnit Fogan, han vann spurtpriset i Skogarna, han vann vinner spurtpriset i Riesberg och han vinner spurtpriset här. Thank you.
Lennart King. Norrmän Erik Laura, 58. Vid portalen i högerfil, 119. Ska vi signa i sömmarna lite extra här då. Mycket, mycket norrmän fortfarande. 119, det är vi. Vi också konstatera att Thank you.
Yeah.
så mycket som 51 åkare som har passerat. 51 åkare som har passerat här inne i Uppgångscentralen. Vi kan byta lite grann tillbaka. Det är 11 300 som har passerat i Mångsporarna. Och i Evertsfält är det 1200 som har passerat. Så att, ja, de är på väg. De är på väg nu i stora massor för att vi tar sig hit till Uppgångscentralen.
slutligen med målsträffet. Och det är alltså Kraima Gåner. Den startnummer 503 som vi alldeles strax ska kunna se här i den gula. Nummer 5, då kommer hon då att placera in från första dagen. Hon gör det just precis detta nu.
Thank you.
kort kommer här nu. Och det var Jimmy Jonsson, en riktigt, riktigt bra åkare. Med mycket erfarenhet i skidspåret. Och jag ser att nu har 40 stycken passerat Körtberg. Och så kommer han till oss nu.